Först och främst så vill jag bara säga att ni ska vara lite försiktiga med att ställa sådana frågor. Jag kan verkligen sakna det, att vara singel ibland. Jag vill ju ha ett barn inom år. Oj, kolla den här frågan. Hej hörni. Nu ska vi göra en mukbang tillsammans med Ida, som ni ser på titeln. Men först måste vi ju laga maten. Jag har tagit fram ett recept här. Jag har 3 att välja mellan. Och det är självklart HelloFresh. Matchat påsen med receptet. Och det är ju det här som är så jävla skönt med HelloFresh. Den här videon är i betalt samarbete med HelloFresh. Och ja, jag tjatar ju och tjatar ju och tjatar ju på er om HelloFresh. Och det finns ju ett varför. Om du inte har testat HelloFresh innan så tycker jag definitivt att du ska göra det nu. Ni kan klicka på min länk eller scanna QR-koden för att komma och ta del av erbjudandet och min kod. Men HelloFresh är ju, ja, var ska man börja? Vi kör just nu 3 recept i veckan. Man kan välja hur många recept du vill ha. Du får hem boxen precis utanför dörren och har liksom veckan planerad. Och just nu så är jag ju en väldigt stressad morsa. Det handlar liksom inte om jobb, utan det handlar om att jag har insett bara att jag är en stressad morsa när det kommer till allt. Alltså verkligen allt. Och jag vill inte vara en stressad morsa, men jag är verkligen det. Men på tal om att då känna sig stressad så kan ju faktiskt vissa grejer underlätta lite. Till exempel att faktiskt få hem en box med HelloFresh precis utanför dörren. Då vet du att du har veckan planerad. Men också typ, alltså Toddy, han äter ju mer varierad kost med HelloFresh. För att jag själv är väldigt dålig på att komma på vad jag ska laga. Så står jag där i matbutiken och bara, nej, alltså jag har ingen typ av fantasi. Så det här är så enkelt. Idag tänkte jag laga brynta köfte. Och jag tänker att det här är en riktig Ida Louise måltid. Jag tror verkligen att hon kommer älska det här. Så det ser jag fram emot att laga. Och det är så enkelt. Du har ju hur du gör här bakom. Och i den här påsen så har du allt du behöver för att laga din HelloFresh. Jag som är så dålig på att laga mat, alltså jag kanske inte är jättedålig, men jag blir bra med HelloFresh. Och det är en bra grej. Så därför så har jag och Kit börjat dela upp matlagningen lite mer nu. Till er som har hängt med så är det ju han som annars lagar maten. Men med HelloFresh så blir det så mycket enklare. Jag slipper tänka på vad jag ska laga. Allting kommer utanför dörren. Och 3 gånger i veckan funkar perfekt för oss just nu tycker jag. Och sen kan du också pausa. Om du ska bort en vecka så är det bara att pausa din prenumeration så länge. Så passa på, och du kan spara upp till 1359 kronor om du använder min länk och kod. Så passa på, säger jag bara. Men nu tycker jag att vi börjar att laga maten. Och om en liten stund så kommer Ida, och så tänker jag att vi bara ska snacka. För det jag tycker är så kul att göra videos med Ida är att dels hon är min klokaste kompis. Hon är, alltså jag ser verkligen upp till henne. Och jag tror att ni också kommer göra det när ni träffar henne. Och ni har ju träffat henne innan, men om ni inte har gjort det så ser fram emot att ni ska få träffa henne helt enkelt. Hon är den klokaste jag känner. Och det som är så kul också är att vi har olika, alltså vi har så olika liv, fast ändå samma, om ni förstår vad jag menar. Alltså vi har liksom, jag har barn, hon har inte barn. Hon är singel, jag är ett förhållande. Och det är det som blir så kul, alltså de här kontrasterna tillsammans blir roligt tycker jag. Nu är Ida här. Nu är jag här. Jag är så sjukt hungrig. Jag med.
Jag har väntat nu, jag har varit hungrig i 2 timmar. Men så har jag varit så här, jag ska inte äta förrän. Nej, inte jag heller. Och det här ser väntar på något gott, väldigt gott ut. Oh my God. Brynta, vad kallades det? Brynta köfte? Köfte. Köfte, vad betyder det? Jag vet faktiskt inte, det är någon slags biffar som jag har. Köttfärsbiff? Flängt ihop, tror jag. Och det luktade verkligen, jag kände när jag var på väg hit. I trappuppgången, jag bara, gud vad det luktar god mat. Jag hoppas att det kommer från Filippa sen. De här var sjukt goda biffar. Mm, men det här påminner mig om... Typ när man var liten. Ja, men det är någon sommarmat typ. Mm. Jag tänkte att du skulle gilla det här. Och det är typ så att tzatziki-ish, eller? Det är faktiskt yoghurt. Det skulle vara med vitlök i, antar jag. Mm. Mm. Innan vi kör igång så tänkte jag bara dela med mig av min kod, för det gjorde inte jag. Som är FTMAJ. Så ni kan klicka på länken eller scanna QR-koden för att komma till HelloFresh erbjudande. Där du kan spara upp till 1359 kronor på dina första 5 boxar. Och du får en gratis dessert. Varje box livet ut. Alltså som en surprise? Har inte du fått det någon gång? Nej. Alltså de är jättegoda. Vad är det för dessert då? Jag fick en sån här chokladgrej. Alltså jag åt upp den själv. Kitty fick inte smaka. Det var jävla god. Det var kul. Men nu när du ändå är här, du kör ju också med HelloFresh. Mm. Vad tycker du är det bästa med HelloFresh? Mm. Alltså jag har verkligen varit inne i en period. Jag har nämligen ganska nyligen flyttat för mig själv. Mm. Och jag har varit inne i en period i det sista där jag verkligen har haft så här noll motivation. Mm. Eller varken motivation eller inspiration till att laga mat. Och det har jag också pratat ganska mycket om på min kanal. Mm. Att jag tyckte det var jobbigt. Jag har verkligen bara så här slängt ihop det jag har i kylen. Och det är väl det jag uppskattar mest då med HelloFresh. I och med att allting är redan basically klart. Ja, jag med. Färdigmåttat, kommer liksom tydliga instruktioner hur du ska göra. Jag sa faktiskt innan. Du behöver inte tänka. Plus att jag känner att jag får också inspiration av HelloFresh. För att man får testa så många recept som man aldrig någonsin själv skulle kunna komma på. Alltså bulgur till exempel som är i den här salladen. Mm. Jag minns inte sist jag lagade det. Så jag minns knappt hur man gjorde. Men så står det ju enkelt på HelloFresh hur man gör. Mm. Så det är väl typ det. Att det både ger inspiration men också underlättar. Om man bara känner sig lat och inte vet vad man ska laga för mat liksom. Mm. Det gillar vi. Det gillar vi. Mm. Det var verkligen somrigt. Det passar nu för att det är typ 17 grader ute idag. Mm. Det är så varmt. Helt otroligt. Okay. Och Valborg, alltså jag och Felicia var ute på promenad i morse. Ja. Och folk har ju typ halvledigt idag. Mm. Alltså det var så mycket folk ute, det satt liksom folk på utserveringarna redan vid klockan 10 liksom. Åh herregud. Jag kan tänka mig att folk slutar tidigt också för att njuta av solen och Valborg. På tal om vädret. Mm. Jag som mamma tycker ju att det är extremt skönt att det är varmt äntligen. Mm. Slippa vantarna, de här tjocka mössorna och overallen och... Du kan verkligen tänka mig. Dojorna som är liksom... Alltså det är så mycket kläder som ska på. Men nu, på med ett par sådana skalbyxor typ med en liten fleecevindjacka och sneakers. Alltså det är så skönt. Han kan också gå mycket bättre i sina sneakers. Alltså... Men tänk när han kan springa runt med rumpan bara. Ja. Ska han springa upp med rumpan bara? Ja men alltså inte i stan. Men alltså om man kan liksom dra och bada och sådana saker. Så kan man bara springa runt i. Men du behöver knappt klä på honom. Igår. Mm. Efter att jag hade hämtat honom på förskolan. Du ser den filten som är där på balkongen. Mm. Jag och Toddy satt där och åt lite fika. Va? Ja, det var jättemosigt. Åh. Ja. Så mysigt ju. Det är han, jag tänkte säga att det är Todds första sommar, men det är det absolut inte. Nej, men Todds första sommar där han kommer ihåg någonting. För nu märker man också att han tycker ju så mycket roligare att vara ute nu när det är så varmt och man slipper ha på sig vantarna och grejer. Man kan röra sig bättre. Sant. Men, kommer du ihåg någonting från när du var 2? Han är inte 2, han är 1,5. Det gör man inte. Nej. Tur det kanske. Men roligare för er denna sommar, för att han har ju blivit en mer egen person nu. Skål. Ja, exakt. Jag håller på att kolla på frågorna. Ja, skål, skål. Vi dricker Fanta. Okej, jag har en fråga till dig. Men jag tänkte nog grilla dig lite grann. Va? Nej, inte grilla dig så. Men lite grann. Nej, men hur skulle du beskriva mig som mamma? Hur tycker du att jag är som mamma? Jag tycker såklart att du är en jättebra mamma. Jag har inte så mycket erfarenhet av. Alltså, Filippa är ju liksom min första vän som får barn. Mm. Men jag tycker du känns väldigt trygg som mamma. Du har också växt in i rollen som det. Mm.
Och i början var det också ovant för oss nära vänner att se det. Alltså det var ju svårt att förstå att den här lilla bebisen var ditt barn. Ja, det är fortfarande det ibland. Ja, men du har ju verkligen växt in i rollen och jag tycker att du känns jättetrygg. Och bara du vet liksom din roll som mamma. Och du är skojig och rolig och... Tycker du att jag är en stressad mamma? Nej. Tycker du inte det? Jag känner liksom det. Alltså jag känner en inre stress i min kropp hela tiden varje dag. Men du är ju sån som person, du har ju lätt, alltså även fast du kan känna mycket inombords. Så är ju du en person som inte visar det utåt så himla mycket. Nej. Jag tror att så här, man får ju en väldigt, du har ju en väldigt lugn energi. Oavsett hur stressad du är. Sen kanske du kan mer typ ha en ton. Snarare om du är stressad. Men jag skulle aldrig, Det har jag faktiskt. Jag skulle inte säga att du är någon som liksom stressar upp dig. Nej, det är mycket, det är bra. För det är mycket inre stress som jag har. Alltså, och det är inte bara, det är liksom inte bara jobb, det är allting. Ja, ja. Alltså, man har tådde att göra allting. Bara så här en underliggande stress hela tiden. Ja, ja men nej, det märks inte alls. Men sen så är det säkert, alltså jag menar, det är inte så att vi hänger varje dag. Ja. Ofta när vi hänger så gör vi oftast ganska roliga grejer och då kanske du är på bättre humör eller whatever, men stackars kit på. Jag lever ju inte. Lever med, nu stressar jag. Med det längre. Men vi har bott upp, men det vet. Jag vill inte gå in på det. Ja, alltså det var, jag fick, det är många som undrar hur vi träffas, men vi har ju redan pratat om det. Ja. Då kan ni gå in på Idas YouTube-kanal och kolla på den mukbangen. Och Q&A. De kan till och med kolla på den. Jag har ju två stycken. Första. En från när vi bodde ihop. Det är faktiskt sjukt. Den kan ni kolla på för att det är ganska roligt. För att jag och Flippa har nog alltså inte förändrat så, men vi har mognat lite. Det har vi. För det var ändå 3 år sedan när vi spelade in den. Ja, det är faktiskt lite kul att kolla på. Och så en februari tror jag det var. Nej, men där pratade vi om det. Men kort sagt, Flippa var tillsammans med min kusin. Och det var så vi kom i kontakt. Ja. Vilket är ganska sjukt. Kan jag få lite till? Ja, stackaren blir liksom uthängd hela tiden här. Ja. Jag tror inte han kollar på det här. Nej, det tror inte jag heller. Nej, men frågan var, som du som mamma, jag tycker du är jättefin mamma. Tack. Sätter ju alltid Todd först liksom. Ja. Med all rätt såklart. Han är en jättegullig bebis, men jättegullig. Han är en jättegullig bebis. Han är faktiskt så himla söt, han blir bara sötare och sötare. Ja, han är, börjar bli rolig nu. På riktigt. Han är en liten gubbe typ, som springer runt. Ja. Han har lite rolig kroppsform. Kroppstyp. Och han börjar typ bli lite sned. Ja, men jag tror inte att han är sned. Jag tror att, alltså, jag märker att det kliar på hans tand så jävla mycket nu. Och så sitter han så här. Han är så jävla söt när jag så. Så söt. Ska vi hämta honom på förskolan sen? Jag ska kolla om jag kan hämta honom vid 4. För jag känner det att dagarna går så jävla fort när man hämtar honom vid 3. Hur länge har de öppet? Hur länge får man ha barn där? Alltså man får ha dem längre. Men det handlar också om att han är så liten. Så att de första 2 veckorna har de sagt att det är bra om vi har honom till 3. Så 4. Alltså jag vill typ inte att han ska gå längre än 4 i alla fall. För då känns det, han blir så trött. Alltså de blir ju helt utslagna där. Ja, alltså det kan jag tänka mig. Han somnar ju tydligen utan mjölk, ingenting, bara nappen och koninen på, alltså bland alla andra barn, vilket är helt sjukt för att det är så gulligt att de har såna sovtimmar. Ja, men han har så svårt och jag vill se det framför mig. Men det är så sjukt bara för att hemma här så behöver han oftast lite hjälp på traven för att somna. Alltså nu för tiden så lägger vi inte ner honom i sängen bara för att somna, utan nu myser han lite i famnen och somnar i famnen. Det är också för att jag tycker att det är lite mysigt. Såklart. Och han tycker att det är jättemosigt. Tycker du det känns konstigt att han liksom sover och myser med andra vuxna? Nej. Nej, jag är bara nyfiken för jag verkligen, alltså, när man själv inte är mamma så har man ingen aning om hur, alltså vilka känslor som uppstår. Att det kan bli sådana här svartsjuka typ. Jaha, nej. Men nej. Han somnar ju själv på sin kudde med täcket, så han somnar inte i deras famn tror jag. Det är det som är så skönt med den här förskolan, att jag känner mig så trygg. Ja, det är jag tror så därför jag inte kom hem och grät första gången jag lämnade honom, vilket jag trodde att det skulle göra. Men nu känner jag bara att det är jätteskönt. Jättenaturligt. Ja, det är skönt, det är naturligt och det är bara bra att det känns bra med pedagogerna liksom. Du nämnde ju att du är nybliven singel. Hur känns det nu? Nu har det ändå gått, vad är det, typ några månader ändå? Alltså det är så roligt för att några månader, det är det som är grejen, att det har gått ett halvår. Det var ett halvår sedan. Va? Ja, i november.
Oh, jävlar. Och det är det som är så sjukt, för att jag kommer ju på mig själv när jag pratar med folk att jag säger att jag är nybliven singel. Ja, du är det inte alls. Nej, men det känns så. Men jag tror det har att göra med att jag och mitt ex, vi bodde tillsammans i 3 månader efter att vi hade gjort slut. Jag tror, ja, det är det. Så vi gjorde slut i november och så bodde vi ihop december, januari, februari ut. Men i februari så åkte jag iväg och reste med Jennifer en månad. Och det var inte förrän jag kom hem från Bali som jag fick nycklarna till nya lägenheten. Och det var typ då jag kände att allting blev verkligt. Mm. Men jag var också ganska inställd på det, för att jag menar, även fast du har gjort slut, men så länge man bor ihop och fysiskt sett i en relation, alltså inte intimt, men så här, man vet att någon kommer hem, man har någon där hela tiden. Det blir ju inte att man liksom, att det går upp för en. Nej. För man får ju inte känna på att vara själv liksom. Man har fortfarande den här personen här som har varit en trygghet. Men det är också en grej som jag tror att många inte hade klarat av, tror jag. Alltså det är verkligen fint att ni kunde bo några månader tillsammans. Alltså även fast ni hade gjort slut. Och det är ju väldigt skönt också att ni har den relationen idag som ni har. Alltså han var ju med på Gröna Lund nu i söndags. Och så. Jag tycker det är jätteskönt, för att jag gillar ju Hugo jättemycket. Ja, han är jättefin. Hej Hugo. Hej Hugo, om du tittar. Jag tror inte han tittar. Han har ju fått tillräckligt med oss. Nej, ja, men vi... jo, men så sett så... Din fråga var hur det känns att vara singel. Som vanligt så pratar jag runt allting. Nej, min fråga var faktiskt hur det känns nu efter ett tag. Ja, efter okej, så det var ett rimligt svar då. Ja, det var ett rimligt svar. Så det... ja, nej. Du lever ju alltså riktiga singellivet. Ja. Alltså, Jennifer och Ida, som ni säkert känner till då, Jennifer då. Alltså, Ida sitter ju här. Men de två har ju precis blivit singlar då. Och jag gillar ju att umgås med er mycket, alltså väldigt mycket när ni är singlar. För ni blir, alltså jag vet inte, ni är så jävla roliga då. Jag tror att det är så kul att ha 2 singlar i gänget liksom. Men det är ju bara för att vi kommer med all juicy. Ja, men det är också, det känns bara som att ni är mycket mer spontana. Det händer mycket mer och, alltså, jag tror också det har att göra med att du flyttade själv nu också. För att Ida har ju aldrig bott själv. Hon är ändå 28 år snart. Inte än, sommar blir 28. Jag sa snart. Men jag menar att såhär, hon har ju alltid bott. Pratar ju som att du är tredje person här. Men alltså antingen har jag bott med Jennifer, eller bott med mig, eller vi bott i huset, eller bott med Hugo. Men nu är det liksom finally on your own. Och jag tycker att det känns kul i alla fall. Och ni, alltså vi festade asmycket när vi var yngre. Gud ja. Och hade liksom singel. När vi bodde i Hornstull, du och jag. Ja. Då festade vi mycket. Sen tog det paus, och sen nu är liksom ni liksom i era 20s igen. Ja, alltså verkligen. Nej, men det känns som att man liksom har kommit hitta tillbaka till sin festliga... spontana. Men det är ju lite så att vara i en, alltså vara i en relation versus vara singel. Det är ju faktiskt den stora kontrasten är ju att som singel så hamnar du lättare i kontexter där möjligheten för att något spontant ska ske är större. För att om man bara ser till, det var ju inte så att jag, alltså man gjorde ju fortfarande saker när man var i relation givetvis, men det blir ju inte samma spontanitet. Alltså exempelvis då, om säg att du och jag skulle gå ut som singlar och sätta oss på en bar, då attraherar ju vi automatiskt fler folk till oss än att jag skulle sitta med min pojkvän på en bar och ta en drink. Ja. Då är det ju inte så att 2 killar kommer fram till oss. Nej. Till exempel. Men om vi sitter på en bar så är det större chans att det sker. Och då kanske man börjar prata och de kanske bjuder in till någonting. Man följer med dem. Alltså den här spontaniteten uppstår mycket enklare. Jag kan verkligen sakna det. Att vara singel ibland. Nu är jag ju jättetrygg i min relation. Ja, men man får ändå säga. Ja, men jag vet också att Kit kan göra det ibland. Alltså sakna det, för att han är ju inte heller van med en relation. Nej. Men just den här friheten att ha det på sitt sätt också. Att ha någon annan att förhålla sig till. Det är fan tufft ibland alltså. Ja. När det kommer till relationer. Man har alltid någon att tänka på. Alltså bara som någon enkel grej att... Men typ om man ska ut på ett... Jag vet inte. Ut och käka med sina kompisar typ. Och man går runt och provar kläder. Så tänker jag... Ja, nej men... Det får vara kaos. Kaos hög där. Jag tar det sen. Men för sin partners skull så kanske du borde ta undan det. Ja. Nej, men det är ju det som jag tycker är, alltså, det är så jävla, alltså fan vad gött att du bara kan jag menar, ställa en kopp någonstans som du vill. Alltså det är ju för- och nackdelar med båda. Det är ju helt fantastiskt och otroligt att vara i en relation också. Jag visste att jag skulle spela. Men jag känner mig väldigt tillfreds i där jag är nu i livet. Och just de grejerna som du pratar om,
Det är ju det jag verkligen njuter av nu när jag bor själv. Att kunna göra vad fuck jag vill. Och verkligen det här med att inte behöva ta hänsyn till någonting. Eller till någon liksom. Ja. Det är en lyx. Och jag tror att det är väldigt viktigt. Jag, på något sätt så är jag väldigt glad att jag... det är inte så att jag är glad att en fin relation tog slut. Men någonstans så är jag väldigt glad över att jag får den här tiden nu i livet. Där jag faktiskt bor i min egna lägenhet. Ja. Och får liksom uppleva det. Ja men verkligen. Alltså jag har ju bott hemifrån så länge. Men jag har ju aldrig bott själv. Men vi har ju också drömscenariot. Alltså ja, både hur vi bor ja. Jag, Ida, Felicia, Gustav då. Mm. Alice. Alltså alla vi bor ju i samma... Alltså, jag ser liksom Felicias hus. Kvarter. Ja. Det är inte ens att vi alla bor i Vasastan. Det är verkligen samma kvarter. 5 plagg som måste finnas i din garderob. Oversized skinnjacka. Ja, det är fan givet. Det är givet. En långkjol är givet. Mm. Ett par... Alltså det är ju ganska standardgrejer med ett par baggy jeans. Och jag är också väldigt mycket för lågmidjat nu för tiden. Det är jävligt kul att det har blivit en grej. Det trodde man aldrig. Nej men också att man trivs i det. Det skulle jag inte ha känt för några år sedan liksom. Nej men det beror på också. Det blir ännu viktigare med passformen där. För jag hade ju inte haft ett par lågmidjare som typ satt tight i midjan. Nej. Utan det måste ju vara lite baggy, lite löst. För att jag ska känna mig bekväm. Det är ju det som har kommit nu också. En basic tight tisha. Och sen räknas accessoarer också eller? Ja det säger vi. Ett par pumps. Mm. Måste. Nej men det var nog mina 5, de var fett tråkiga men alltså... Men jag skulle säga, för det är så jävla kul, alltså kan vi inte klippa in en bild på Ida för typ 7 år sedan eller 6 år sedan, 5 kanske. Ja. För det är så kul för att när vi sågs första gången på, alltså vad du vill när vi hade en dejt där. Mm. Alltså din stil såg ju helt annorlunda ut. Nej men jag var ju riktigt så girly girl. Alltså nu är du, jag skulle säga, nu är du lite mer second hand, cool girl, baggy... Men då var det ju verkligen, eller typ när vi bara följde varandra på Instagram, men vi kände inte varandra. Nej. Alltså, nej, men det var, då tyckte jag att det var coolt att det du hade på dig, men det var ju verkligen långt ifrån vad det är. Nej men jag såg ut som en Barbie, det gjorde jag faktiskt. Och så hade jag såhär jätte blekt hår, långt hår. Men den stilen som du har nu till ditt utseende passar väldigt bra. Men tack. Kan man säga så, utan att det låter konstigt. Ja. Men det är mer att för du är så himla, du är så... Jag kanske mer ett gulligt ansikte. Ja, du är gullig, du är blond. Alltså då är det liksom coolt om man bara... Ja, men det var kanske det lite jag känner. Jag hade på mig en annan kjol. Nu har jag på mig en svart långkjol. Men jag hade på mig en vit kjol när jag gick hit med lite såhär volanger. Mm. Och jag gillar att blanda så här ett gulligt plagg med typ en sån här Adidas. Men även fast jag hade liksom min Adidas tröja och en lite så här coolare sportig väska så bara... Jag gick ner för trappan och så råkade jag se mig själv i så här i fönstret. Oh, okay. Jag bara nej, jag får panik. Mm. Så jag var ju tvungen att springa upp och byta till den här svarta. Så jag vet inte, jag har kommit väldigt långt ifrån det här gulliga. Och jag försöker att få in det lite. Som idag då, när jag tar liksom ett plagg som är gulligt och sen balanserar det med någon cool topp. Men jag har jättesvårt för det så. Däremot. Jag gillar att blanda. Däremot så gillar jag att känna mig lite så här elegant. Det kan jag göra. Som jag igår. Ja, det tycker jag kan vara nice. När man har så här, man har så här bootcut jeans, ett par klackar, en kavaj. Ja. Det, jag behöver liksom inte alltid se cool ut. Det är mer det här gulliga typ. Mm. Jag har också lite svårt för det. Volangkjolar och sånt. Du har ju inte heller gullig stil. Nej. Mm, och om jag har klänningar så är det inte så jättegulliga klänningar. Men jag gillar typ ändå den stilen. Jag hade velat bli lite mer sån i sommar. Vad ser ni era framtid om 5 år? Har vi svarat på den här någon gång innan? Nej. No. Om 5 år, jag vill ju ha ett barn inom 2 år. 3 om du frågar Kit. Men jag vill gärna ha ett barn om 2 år faktiskt. Men jag ser också en framtid i Göteborg på något sätt. Det där vet jag inte vad jag tycker. Men jag vet inte, jag men vad fan ska du göra där? Jag vill närmare familjen. Alltså närmare Kits familj vill säga. Inte min egen. Nej men jag vill typ det. Och jag vill bara... Alltså ni får ursäkta att det är lite äckligt här nu. Men det är men Filippa, jobb och sånt då? Det är jättekul. Alltså det är, som sagt, det är just nu absolut inte... Kanske inte om 5 år då, lite mer än 5 år. 5 år går så jävla fort. Fast det är ju när barnen är små som man behöver hjälpen. Ja. Så det makes no sense om ni ska flytta om typ 15 år. Nej, inte 15 år, men typ 6 år kanske.
Nej, jag vet inte, men jag ser ändå, alltså jag tänker hur man själv är uppväxt och det är så härligt med miljön där och mysigt och kanske han börjar prata lite göteborgska, det gillar vi. Mm. Annars kan man bli, få stockholmska, jag kan inte se Todd du pratar stockholmska. Kan jag? Ah, nej. Alltså jag har ätit mig igenom hela den här mukbangen. Ja, jag blir så gärna med. Hoppas inte det sker. Nej, det än så länge. För jag kommer faktiskt aldrig flytta tillbaka till Göteborg tror jag. Aldrig, inte ens om du skaffar familj. Alltså om jag, så här, om jag skulle råka träffa en göteborgare som jag blir dödskär i. Som bor redan i Göteborg. Som, nej men som bara så här, det finns inget annat än att jag ska flytta tillbaka till Göteborg. Nej, om han verkligen, verkligen hade varit så här, vi, ja det finns inget annat än att flytta till Göteborg. Då kanske jag hade eventuellt kunnat tänka mig. Men det ska krävas en perfekt man för alltså, det här. Det är ju svårt när man har bott i just den här åldern i en annan stad, för man har ju fått nya vänner, man har jobb, man har liksom en vardag här nu. Det blir så svårt att på ett sätt att flytta hem, så det är ju det som håller mig kvar såklart. Skulle inte jag svara på frågan? Har inte du svarat? Nej. Låt mig. Nej, man är egoistisk. Okej, okay, om 5 år så ser jag mig, alltså sjukt svårt att säga. Så jag, alltså så här, jag kan säga så här, min förhoppning om 5 år är ju kanske att ha träffat någon i alla fall. Och sen om jag nu har träffat någon när jag är 33 så, alltså grejen är för mig, barn har ju aldrig varit självklart för mig. Nej. Men jag, någonstans så känner jag väl ändå att jag vill nog ha barn, men det känns så himla långt ifrån mentalt, så jag har svårt att ens liksom, jag har svårt att ens tänka eller föreställa mig det om 5 år liksom. Men jag tror man mår bättre av att inte tänka för mycket på framtiden, för då lever man mer i stunden liksom. Mm, vad tycker ni är det viktigaste i en vänskap? Alltså det jag tycker är viktigast i en vänskap, det är att man känner sig så pass trygg i sina relationer att man, att det spelar liksom ingen roll om man inte hörs varje dag eller inte ses varje vecka, utan man vet vad man har varandra oavsett distansen till varandra. Det är nästan, för min del känner jag idag, jag har nog inte resonerat så mycket så i yngre dagar, men nu på äldre dagar när alla, typ som i vårt fall, du får barn, du lever ett litet annat liv än vad jag gör. Det är inte lika enkelt att kontinuerligt snacka och ses, och det blir inte heller lika naturligt i och med att våra liv skiljer sig åt. Och då tycker jag att key i en relation är att det spelar liksom ingen roll hur lång tid man är ifrån varandra eller hur lite man pratar, utan man vet vart man har varandra. Så det ska bara vara enkelt. Det ska bara vara enkelt. Det märker man också när man träffar nya personer kanske som man har kommit nära, men som man inte håller samma täta kontakt med. Man kommer ju ifrån varandra lite, för jag är exakt likadan. Jag skulle exakt säga samma sak, för att det är så viktigt för mig att man känner sig trygg och att man vet vad man har varandra. Och att man aldrig ska liksom behöva ifrågasätta ens vänners typ intentioner med saker. Nej. Oj, det är många frågor om det kan hända att det är någonting roligt på gig. En liten kaffe kanske. Vill du ha en kaffe? Ja, gärna. Vi kan köpa en kaffe. Vi ska ha möte om en grej efter här. Om ett kommande projekt. Ja, det är nu jag och Flippa. Snart. Det kanske var lite för avslöjande. Ja, ni kan få gissa. Och eller så kan ni också få skriva vad ni vill att vi ska göra för någonting. Ja, det kan ni göra. För att det är inte något som är skrivet i sten riktigt. Nej, men vi ska se. Vi ska ha möte om allt sånt snart. Jag fick en fråga om hur jag har gått ner så mycket i vikt. Och först och främst så vill jag bara säga att ni ska vara lite försiktiga med att ställa sådana frågor, för det kan landa fel hos en person. Jag har ju alltid haft en väldigt sund inställning till mat. Och många i min närhet som jag har växt upp med har också alltid haft det. Så det har aldrig varit liksom en grej. Och sen vet jag att jag har gått ner mycket i vikt. Och ja, jag ser det själv, men jag kan inte heller, det är inte heller någonting jag kan styra över. Jag har ju mått väldigt dåligt under en period nu i början av året. Och jag har slarvat med maten, absolut. Jag har inte varit sugen, men jag har samtidigt, jag vet också att det inte bara beror på det. Utan min mamma gick ner väldigt mycket i vikt efter alla sina graviditeter. Så ja, det ligger ju lite genetiskt också, om man kan säga så, utan att någon alltså tar illa vid sig.
Tycker du det är jobbigt att prata om? Ja, jag har typ inte tyckt att det är så jobbigt att... Eller jag har inte pratat om, någon, alltså om det här innan. För att jag vet att det är ett känsligt ämne. Mm. Ämne. Och därför så... Jag vet att det är många andra som är bra på att prata om det här. Och därför har jag låtit det bli. Men det har kommit så sjukt mycket frågor. Så det är klart att jag... Jag är ju väldigt öppen som person. Så jag vill ju prata om allt möjligt. Det är bara att jag själv... Jag har inte varit triggad, men får man såna, så många frågor om just maten. Kan det ju sätta igång någonting? Ja, det sätter igång någonting i mitt huvud och bara, jag har fan det typ. Och då kan det trigga lite, men i det stora hela så, det är som det. Jag mår bra, jag tränar och... Jag kan intyga ja. Att hon mår bra. Så. Det gör jag, men med det sagt så tänkte jag att vi avslutar vår lilla video här. Ju sitter ju helt knasigt här känner jag. Jamen. Men tack för att ni har kollat och glöm inte att kommentera vad ni tror att jag och Ida ska göra för någonting. Och tack HelloFresh för att ni är med och levererar god mat. Ja, levererar god mat och bara är goa. Goa. Glada. Och glöm inte min kod, finns i beskrivningen eller här. QR-koden. Okej, puss och kram på hörni. Puss och kram. Hejdå. Hejdå.